Hattu føringar fyrir ræka sig av enslistun yfir í Landskrona og í fleiri dagar fyrir distan, taktust esterusku favorittanir at taka sér meira av lötun. Ja, as vit finga vita te at vi tar í Tivoli ein distan og te heldu vit te var sint so isnat, ja, undvar der og kon sint og te. Tu to komi jo frá heim alt, ja. Og men sjón tar hava undvar der og hundan til og så tydligt hällde vi det ganska tävligt, ganska usnäggt och så. Men det här gör det, vi har ganska många uppsätt och pottla allt ändå till alla och köka upp skjort. Det kommer många där vötlar, det får direkt till Danmark. Hittar danskaren och vänningar till stjärn. Kost tar spalt och var kör vötlar och arna med tök. Så det underdrar upp, det har sett åken extra upp. Så var pottla fantastiskt till att sätta åken upp. Han var helt fantastisk, det var fantastiskt att ha samma i pottla. Det måste jag säga. Ja, hvis man skal ta seg om stemningen, så det kanskje nemmest å si det på samme måte at ønsken i vår høvudrokkene vi har føringer kom til å føre vinne den her listen. Det var først før i Lothauk og igjen når det var en underkapping, og det var bare stolt av at vi stemninger var øyelig god. Jeg kan si at jeg var sammen med Ragnar Jonsson var til en tøyndafond i Malmö til Østerska linjen, og her var også en øyelig god stemning, og det var Ivas, og jeg hadde her var bare and walk over a piece of cake to time on with the fire so time go stemning ungen rocknar vi för att skjuta skalpan just det just men jag var själv tränare i Norge på det tidspunkt och jag körde så ner och så kampen i Landskrona och en av de ting som slog mig först det var att den österrikiske landstränare Higgersberg hade uppenbart beslutat att det inte var nödvändigt och kom till till landskampen för på själva kampdagen. Det vill säga man utnyttjar inte chansen för att pröva baneförhållandena dagen i förväg eller något. Och det syns jag är en i alla fall sett från tränarens sida en ofattlig arrogant hållning att ha till förberedelser. Jag tror simpelthen att det österrikiska håll de i den grad undervärderade färingarna. Aubjovinchen måste teachas för att spelarna möter Michel. Heilkauer spelarar varu á esturiska landslinon. Stora stjötnan var Tony Polster, yrkesleikare og spanska felan og Sevilla, og nastbeste malskytten og spansko La Liga og 1992. Han skulle degin fyrir distin hava sagt at Esturike får a vinna dundrande største gir av fyrjun, men det vil han ikkje kjennast vi i det. Altså, disse aussage von mir ist mir nicht bekannt, aber natürlich muss man dort gewinnen, logischerweise. Ja, wir hatten ein ganz gutes Team, jetzt kein großartiges, aber ein ganz gutes Nationalteam, das ohne jeden Zweifel von der Qualität her dieses Spiel klar hätte gewinnen müssen. Mest umruhende Pastoren und Führerreitschenken und Schafföringen til Disten måtte være at han sinneslige. Og hver nekar mentur að fóa spælarnar að tryggva á egnan mott, mundu það vera Páll Guðlaugsson. Hann sér að styrstu hælsegsum mennjar, það var að hann dótti útrúlega vel að fó okkur að tryggva på að við voru neka. Hann trúið svo óhugla neka Páll, að það var faktisk það sem smittaði af oss. Hann var útrúlega engagerað, það er svona ting að venja sem engagerað, hann gefur útrúlega neka lagarnas, það gera. Lötan er komin. Bussaren hefur verið á örenni slott eftir föruska línun. Nýjur teljinsinn til distin af alvara byrja. Tögn valdar. Og það ekki fyrir nú að ein átjör og í húanun á malmannunum tekur að búnast. Það sem ég minn særlega vel, það er að bussturinn út her. Það minnst ég að ég átjör sjálfur að hafa higfunum pjá. Og ég hugsa hennum að við mér það ég fyrir handa annar til. Jag vet så inte alltså inte är det störste klonor i Europa eller är det alltså eller är det bara gott jag som sagt jag just nu får fint för sig och var väl för sig och andra kanske alla bästa form som är vill ta i alla fall. Och Landskrona idrottsplats stått fyra självandisten kallar Paul Gullaksson spelarna samman. Han plattade att samla en ring på en för in och så halde rätt färger, tror jag färger för in och så. Ja, och ta väran. Ta väran halt upp på det röja fältet någon, ta väran. Ta väran bara, kom igång. Man glädjer sig att komma igång, han är ju tås. Ta väran, klart. Till nästan alla samlingar så
lei stóran dent og at menn skuld vera stoltir av tí at fá anda búnan og nýtan og við tosu sum litin í føroyska flagginu for eksempel kvat tøyr representera og så tær tær var da sindur sjúkist eisnhald det kallar han. Ta við koma jungleikar um og fá blá presentera í fyrir öllum tøm nevnallum sum så tar det just att de undervärderar och tar tungt en gång till Bridget och tar tungt en gång till Ivet till Landskrona och det var helt i Köpenhamn. Och han kallade allt det här upp och skrev om alls. Väldigt grann. Och Thomas och jag kunde gå inte tog det på att det här är kort en av tog kanske. Och det är en form av att det är en ny värld i oss. Och folk har ju med sig från 6 till 2000. Och själv är det inte man ivast om det här mot för att vara så. Men nattan tar man rivas den att tog kan ta för blöda så gäll så pitch man lösnack upp invändigt som sitt taskel inte vara så gäll och ta alla sjuste är ju ta ut så skulle färra av vallen men långt att ta er och halv svärt kan man säga så börjar han att bröla om mörke och flagg och tejer hojma och görster och blå och då vet han fick alla pulsar sväck ta var väl lätt och vi hållde att vi fick en otrolig när jag hinka kraftsätt. Och då stannar du ganska nära att skallt in listan och marscherar ut av mina. Då stannar jag kvar, kan du säga. Så allt detta formella just det, så är man klar. Ta i föreskå spelaren er täcka stöv och av mig om vattlen fyra distan. Sørja der hvordan føreske flatsjene vettra utan av vettelen. Einer 300 masker føringar mellom askovarnar, flest atler kommer ur Kjettmannahavn. Så byrjar disteren. Her råpen er kjapat gulloksine, tidjast er av haft gagli og averskan. Du i strusjviljen kja føringon essunter fra fyrsta bruksle. Tony Polster ger nu först och efterstånden, men hon vill sätta nast. Föringar är då Ekvillig och Agrötner i första lötena och halda av visar nu kontakt på spelet. 5-20 minuter för när det tar betydligt man. Okej, det kan börja till. Ja, det är där väljan fungerar än. Det är som alla bakom till lunch med Clara Halta. Vanligt var så väl alldeles bakat jag hoppade, men i hissen listen var jag absolut väldigt spelare. Bortsett det. Och ganska ena time som jag lyssnade affäring, spade lunch samman i världen faktiskt. Vi kände kvarna rättliga väl alla samman så jag var ena time som kände in spelaren väl och omvänt. Det visste jag ska röta mig. Ja, jag vet inte. Jag var väldigt spänd till själv, jag minns det, till att få en färdig oss bulten. Och jag minns det att det kommer några inlägg på den här vägen och i förut och tätjan som allt annat. Det är helt enkelt ganska öjliga viktigt för mig i tydligen. Vi råkar inte ha alla flesta här och fallta på samma mat. Men bara få vara fönnigt. Det känner man att då man finns ju fönnigt hans bulten. Det är som det har gjort på undren och dist. Så man har så först det var kommit. Då hade man varit ordentligt in i dist. Då vill att ösa den där uppbackningen att låta innan för och nu så ska en backa upp att låta innan och då spelar man en sweeper då och tar ju en donar den sweeper Johannes. Och han tog ju öle väl att två tempo gjorde just någon talent vid två tempo gjorde just någon och liksom så tycker jag att han tar inkast att ta tret för skon kvar för när han hela bast på bjantna. Hej, det är Center. Hej, ni är tur.